102,6. Okej, det här är Guldkanalen. Det är söndag, det är sommar. Skön musik väntar i radion genom eftermiddagen såklart. Fredrik Rönnberg, han har stämplat ut. Daniel Ullhage heter jag som tar över. Solen skiner där jag befinner mig i alla fall, så jag tar på mig solbrillorna. Gör du detsamma och njut av det sköna vädret tillsammans med Guldkanalen.